Ikväll står vi på plats i Gamla stan och Tradition öppnar här ikväll. Det är klassisk svensk husmanskost. Står vi på plats här med en av grundarna, ägarna till Tradition i Gamla stan. Berätta lite, vad är det här för något? Ja, Tradition är ett koncept med bara svensk husmanskost. Det är hela idén med våran mat. Och, ja, det här är vår tredje restaurang. Vi startade den första på Tulegatan för drygt 1,5 år sedan. Och en på Söder i förra sommaren. Och så blir det en tredje här nu och det är traditionell svensk husmanskost. Det är det som Tradition står för. Ja. Vad får man att äta? Är det falukorv, blodpudding och köttbullar? Ja, falukorv kanske någon gång på lunch. Men annars är det bra hemlagade köttbullar, blodpudding igen och hemgjorda rullader, oxbringa, alla de gamla klassikerna. Vad tycker du om stället? Jag tycker stället är väldigt mysigt. Det är ju typiskt Gamla stan. Det är lite synd att idag fick vi inte solen här så att vi skulle kunna toppa med uteserveringen. Det hade varit så jävla bra. Precis. Vi får vänta någon månad. Ja, vi får återkomma hit liksom, helt enkelt. Det tror jag att det var jättegoda förrätt det här och det var ett bra drinkar så jag tror jag kommer komma tillbaka i Utserväng i alla fall. Du kan bli både full och mätt här. Ja, det vill man, det ser jag fram emot faktiskt. Nu har vi tagit oss fram till maten äntligen och jag har faktiskt laddat med en gaffel i fickan och eftersom det är svensk husmanskost så är det blodpudding och bacon. Svensk öl. Det här är favoriten. Köttbullar, men jag tar bara köttbullen tror jag. Sköljer ner med lite sparrisoppa. Hur fan vad gott det här var. Tradition i Gamla stan. Svensk husmanskost. Vad tycker du om stället? Nu har inte jag riktigt kunnat se. Det är så mycket folk här inne. Jag frågade Jonas som då driver stället hur många sittplatser de ska ha. De ska ha 60 platser där inne och sen går den utanför. Jag tror att det kommer bli ganska trångt. Jag tror det kommer bli gemytligt. Den mat jag har fått prova tycker jag känns traditionsenlig. Jag tror och hoppas att det kommer smaka ytterligare lite bättre när man inte får i så här små portioner och så stor volym utan lite, liksom lite mindre hoppas jag på att det kommer bli ännu bättre. Du är så jävla proffsig. Du är ju, ja, jag har sagt det förr och jag säger det igen, du är ju järnkontoret för mig. Vem fan går och frågar hur många sittplatser de kommer ha sen? Ja, men jag är nyfiken. Jag är det. Frågar man ingenting får man ingenting veta. Men svensk husmanskost, finns det inte lite för lite sådana ställen egentligen? Det gör det. Och jag tror faktiskt på så här lite mer krypin-koncept. Kanske till och med ännu mindre. Jag tror att man skulle kunna satsa på en husman bara som ett hål i väggen. Där man kör ut en jävla massa lunchlådor och sen även matlådor till middagar. Liksom. Take away husman tror jag är ett koncept skulle funka. Det kanske du kan öppna vägg i vägg då? Ja, konkurrent. Jag är för dålig på att laga mat. Men det är det. Ja, det. Men så det, för dig skulle du passa att köra det här? Ja. Alltså gå hit och käka? Ja, mitt liv är ju så att jag har inte tid att laga mat. Jag har så här matkasse varannan vecka och varannan vecka har jag ångest. Så att det vore perfekt med take away. Lite billigare, lite med rejäl mat. Liksom så. Till svensk husmanskost så hör väl ändå kokosbollar. Så jävla bra fest det här är. Det här är barndom. Och jävligt bra tv. Vis-tv. Fan, kul. Åh gud, ska du äta upp? Stoppa det bara in. Alla. Det är jätteroligt. Vill du ha en? Nej, tack. Ska en. Bara glass. Ta en boll. Det är jätteroligt. Vad tyckte du? Det var jättegod. Det är sånt där som man kan göra själv när man är 4 år. Det är barndomsminne. Ja, precis. Barndomsminne. In på dass nu. Va? Gå in på dass nu. Och det var öppet. Härligt. Otippat.